Okej, dags att fortsätta. Så vi hade alltså kommit fram till att vi vill försöka använda Laplace-transformen för att lösa det här exempel diff-ekvationen. Och då första steget är att transformera ekvationen. Och transformera den här är att applicera Laplace på vänsterledet och på högerledet. Och också applicera den på ett argument S så att det blir lättare att se vad man håller på med. Och om vi applicerar L vänster och höger så får vi som första steg Laplace av vänsterledet applicerat på S och Laplace av högerledet applicerat på S. Så här är en summa av, eller en linjär kombination av andra derivatan och nollte derivatan och här är en skalning av första derivatan. Sen utnyttjar vi att Laplace-transformen är linjär. Det betyder att addition blir addition och skalning blir skalning. Och vi flyttar in L och applicerar på S till dels första termen och dels den andra termen. Och på motsvarande sätt på högersidan, där är det bara tre gånger som då flyttas ut i praktiken. L flyttas in. Så nu har vi gått ett steg i transformationen. Vi har bytt ut, vi har liksom flyttat L närmare funktionerna och vi vill flytta vidare. Så nästa steg är att försöka beräkna eller utnyttja våran lag för L f' s. Det är alltså lagen här uppe. F' och df använder jag interchangeably, alltså jag använder dem omväxlande. Ja, och lagen som vi har blir ju i det här specifika fallet då. Ja, jag kanske inte ska. Ja, nu går det i den här hastigheten. Så jag applicerar den här på vårt f är lika med vårt f som vi har i vår ekvation. Och jag vet att f av 0 är lika med 0. Så det sätter jag in här. Och annars är det bara en kopia av högerledet. Så att egentligen den röda rött understrykna uttrycket här, 3 gånger LF'S, egentligen blir bara 3 gånger S gånger LFS. Okej, det blåa, alltså den andra derivatan, då kan jag använda den här regeln 2 gånger. Så om jag använder den här regeln när F i sin tur är en derivata, då får man ha tungan rätt i mun här. Det gäller att det här uttrycket matchar vänsterledet. Då ska vi minus f av 0 här bli minus f' av 0. Som andra derivatan, jag kanske ska skriva upp det explicit. F dubbel prim är lika med derivatan av f enkel prim. F bis är lika med derivatan av f'. Så här har jag använt regeln i det här fallet med f lika med f'. Okej, så jag behöver f' i 0 och sen s gånger l av f'. Ja, f' eller l av f', den har vi redan expanderat här borta på röda sidan. Kanske ska stryka under den här även här. Så den termen kan jag genast byta ut mot s gånger lfs. Eftersom jag redan hade ett s här så blir det s kvadrat gånger LFS. Och jag får påminna även här då att som ni kan se på understrykningarna att det är Haskells applikationsregler som gäller. Så att det här är alltså operatorn L applicerat på en funktion och ett argument och hela det uttrycket i sin tur blir då ett reellt tal eller ett komplext tal. Multiplicerar det med s kvadrat, adderar minus 1 och så vidare. Okej, så med hjälp av den här expansionen och sen i sin tur samma sak fast för andra derivatan så kan jag gå ett steg vidare och förenkla de här uttrycken. Ja, nu har jag gjort ett par steg till men vi tar ett steg i taget här. Så jag hade alltså expanderat andra derivatan till minus 1 plus x kvadrat s kvadrat LFS.
Och LFS blir lite långrandigt att skriva hela tiden. Så jag förkortar L av F till stora F. Det är en ganska vanlig konvention, men det är bra att vara explicit om det. Att om du vill ha en förkortad notation, skriv upp det någonstans. Så att stora F är nu en kort form för L av F. Så överallt där det stod LFS förut så står det nu FS. Och jag hade bytt ut den här mot S kvadrat LFS, alltså S kvadrat FS. Eller minus 1 plus S kvadrat FS. Motsvarande den här hade bytt ut mot S gånger FS. Och jag har flyttat likhetstecknet ett steg åt höger här. Så därför har jag nolla till höger och jag har ett minustecken istället för plustecknet. Men den ekvationen är i alla fall nu en rationell ekvation. Alltså det finns polynom och division i det. Så om jag samlar ihop, jag har f av s, jag har f av s, jag har f av s. Hur många f av s har jag egentligen? Jo, jag har s kvadrat av dem. Jag har minus 3s av dem. Och jag har 2 av dem. Så om jag med distributivitet samlar ihop det i en parentes och multiplicerar med fs så ska det vara lika med vad då? Jo, jag flyttar över minus 1 till plus 1 på andra sidan. Så det betyder att f av s, ungefär som den där ks jag hade för ett par slide bak, är ett bråk. Och nu har jag skrivit bråket i faktoriserad form. Och det är ju ett steg som är värt att fundera på. Det behöver man kanske lösa ekvationen separat. Men det jag vill komma fram till är nämligen den här formen till slut. Och det jag såg när jag ser det här uttrycket är att ni kanske minns att reglerna för att hitta lösningar till andra grads ekvationer är att lösningarnas produkt ska vara 2 och lösningarnas summa ska vara den här termen. Och produkten 2 får jag genom 1 gånger 2. Och summan av 1 och 2, eller minus 1 och minus 2, är minus 3. Man kan också bara kontrollera det. I det här fallet så är det ganska lätt att se att om vi sätter in s lika med 1 så får vi här 1 minus 3 plus 2, vilket är 0. Och sätter vi in 2 får vi 4 minus 6 plus 2, vilket också blir 0. Och faktorisering är ju ett annat sätt att identifiera nollställen. Alltså vi vet att funktionen är 0 i s är lika med 1 och 0 om s är lika med 2. Okej, sen gör vi en så kallad ansats. Vi antar att det här rationella uttrycket kan skrivas som 2 enklare rationella uttryck. Med en okänd koefficient a och b. Så nu för ett ögonblick släpper vi det här med f av s och vi bara fokuserar på den här ekvationen. Kan vi uttrycka det här mer komplicerade bråket som 2 enklare bråk? Och orsaken vi vill göra det är, om ni minns, att vi hade konstaterat att Laplace-transformen av e upp till alfa t var s minus alfa. Så det här ser ut som Laplace-transformen av e upp till 1 gånger t. Och det här ser ut som Laplace-transformen av e upp till 2 gånger t. Så vi kan redan här ana oss till att vi kommer att få en lösning i termer av exponentialer med faktorn 1 och faktorn 2. Men låt oss inte gå för långt fram. Vi nu vill bara göra en vanlig matematisk operation att försöka lösa ekvationen som står här. Vilka a och b får det här att uppfyllas för alla s? Eller ja, alla s som inte är 1 eller 2, för den divisionen blir oändlig just då. Så borta till höger här har jag lite grann fusklappen vad jag vet att det kommer att komma till. Men vi kommer inte dit riktigt än, utan jag har först nu flyttat upp ekvationen som vi är precis fokuserade på. Nämligen utlösa vad a och vad b, utlösa vad de ska vara. Det finns en väldigt smidig teknik här för partialbråksuppdelning som det kallas. Och tekniken går ut på att multiplicera upp så att det inte är bråk längre. Så här ser ni att jag multiplicerar med s minus 1 och med s minus 2. Och då får jag bara kvar en etta på vänstersidan. Här så tar den och den termen ut varandra och jag får kvar den här termen i ovansidan. Och från den här termen får jag på motsvarande sätt s minus 1 kvar. Så från det här ledet ner hit så har jag multiplicerat med den största delaren.
Okej, det här är en ekvation som ska uppfyllas för alla s. Och det är ju ett polynom i s. Alltså det är ett första grads polynom i s. Jag har a stycken s och jag har b stycken s. Så jag kan göra ett ekvationssystem och sätta in olika värden. Och det enklaste sättet att sätta in värden är att välja de punkterna där de här två funktionerna blir noll. Och nu kanske någon tycker att, men oj, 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 vad i hela fridens dagar? Vi har just sagt att s får inte vara 1 och s får inte vara 2. Ja, det är så när vi beräknar f. Men när vi har gjort om ekvationen till den här formen så har vi fått en ekvation som vi inte måste gälla för s är lika med 1 och s är lika med 2. Men om den gör det så kommer den gälla i de andra punkterna också. Så att vi drar en nytta av att det här blir nu en ren polynomekvation som aldrig är odefinierad. Så vi får sätta in s på vilka värden vi vill. Och vi vet allmänt sett från linjära ekvationer att det räcker att ha två ekvationer för två obekanta. Okej, så låt oss sätta in s lika med 1. Då får vi alltså, nu skriver jag om ekvationen igen. 1 är lika med a gånger. Om s är lika med 1 så står det 1 minus 2. Och sen skriver jag inte något mer. Eller ja, för vår övning här kan vi skriva en gång att det blir b gånger 1 minus 1. Men den här termen är ju 0. Så att den här kan jag helt stryka. Och det är allmänt så. Konstruktionen är sån att jag alltid kommer att få vissa termer som är 0. Alla termer utom en kommer att bli 0. Okej, om jag nu förenklar det här uttrycket en aning så säger ju det här 1 är lika med a gånger minus 1. Alltså det här är minus a. Och på motsvarande sätt här nere så skriver jag om ekvationen 1 är lika med, ja då är det den här termen som blir 0 och den här som inte blir 0. Så det är alltså lika med b gånger 2 minus 1 för att jag satt in s lika med 2. Och den förenklas ju till bara b. Så om man nu läser ut vad jag har fått fram så står det egentligen a är lika med minus 1. 1 är lika med minus a. Och b är lika med 1. Och därifrån har jag då gått upp hit och sagt okej. Vi har nu faktiskt definierat vårt a som minus 1 och vårt b som plus 1. Så nu har vi löst ekvationen i den transformerade rummet. I det här vektorrummet W där vi har Laplace-transformerna. Där har vi löst ekvationen. Vi vet precis vad Laplace-transformen är. Men vi vill ju egentligen veta vad f är. Lilla f, inte stora f. Så frågan är, kan vi nu använda oss av våra regler vi har kommit fram till? Och det som jag nämnde tidigare, jo det kan vi. Vi har 1 genom s minus 1 som är precis transformen av e upp till t. Funktionen lambda t till e upp till t. Och på motsvarande sätt 1 genom s minus 2 är transformen av e upp till 2 gånger t. Så alfa är 1 här och alfa är 2 här. Sen är det här linjär kombination och jag vet att jag har Laplace-transform av den här transformationen. Så att om jag transformerar det här plusset så får jag det plusset. Om jag har negationen här så får jag den negationen. Så det här uttryckets Laplace-transform är exakt det här. Så här kan man väl på något sätt säga att jag löser omvända transformen genom att slå upp i tabeller. Liksom mönstermatchning. Okej, så nu kan man hävda då att vi är klara. Vi har kommit fram till en ekvation här, eller en definition av funktionen f. Men det är många steg och mycket algebra på vägen. Och sannolikheten att man har gjort något fel är nära 1. Och därför så vill jag nöta in er att man ska alltid testa om de tre villkoren uppfylls. Uppfylls det här villkoret och det här villkoret. Med den lösning som ni tror att ni har kommit fram till ska vara den rätta.
Så första steget i det är att beräkna då, eftersom f' och f bis finns med, så är det bra att beräkna första derivatan och andra derivatan. Så någon som har ett förslag vad första derivatans term, vad första derivatans uttryck är? Ja, jag tror jag har lämpligt placerat teckenfel här. Inget förslag? Derivering av exponentialfunktioner, det kunde ni för en stund sedan. Ja, men titta här kommer något. Filip Nordmark. Okej, ska vi se. Så fortfarande minus e upp till t. Men sen är det en faktor 2 som har dykt upp. 2 gånger e upp till 2 gånger t. Okej, och om vi använder samma mönster så borde det här bli då minus e upp till t fortfarande. Och så borde det bli 2 gånger 2, alltså 4 gånger e upp till 2 gånger t. Och då kan man börja fråga sig, har vi fått rätt? Har vi fått den här villkoret uppfyllt? Då kan vi försöka titta här. Vad står det egentligen om vi sätter in t lika med 0? Då är t upp 0 så får vi e upp till 0, vilket är 1, minus 1. Och här får vi också e upp till 0, vilket är plus 1. Så minus 1 plus 1 blir 0. Yes! Första villkoret kollat. Andra villkoret, ja, då ska vi ha derivatan i 0 ska vara lika med 1. Här har vi uttryck för derivatan. Sätt in t lika med 0. Då får vi e upp till 0, vilket är 1, alltså minus 1 här. Och sen har vi e upp till 0, vilket är 1, alltså plus 2. Så har vi minus 1 plus 2, vilket blir plus 1. Precis det vi hade där. Och det sista steget då är att kolla om den här ekvationen uppfylls. Och det är lite mer algebra, så jag hoppar en slide fram. Lite för trångt annars. Och här har jag ett tecken som har fallit bort. Okej, så vad har vi nu? Jo, vi har vänsterledet i vår ekvation. Jag har alltså gått tillbaka till den ursprungliga ekvationen här. Vänsterledet, left hand side, är lika med f bis plus 2 gånger f applicerat på t, generellt t. Och då har jag ett uttryck. Detta. Så om jag nu försöker fylla i det så får jag då f bis, ja, det är många steg här, e upp, nej, sorry, minus ska det vara. Minus e upp till t plus 4 e upp till 2t. Det var alltså den termen. Sen ska det vara 2 gånger f. Alltså 2 gånger det här uttrycket. Jag multiplicerar in 2 på en gång så blir det alltså minus 2 e upp till t plus, ska vi se vad stod det här nu då, e upp till 2t gånger den här tvåan. 2 e upp till 2t. Okej, det var vänsterledet. Vad är högerledet? Alltså detta. Högerled. Och där använder jag bara den mittersta ekvationen. Så jag har 3 gånger f', alltså minus 3 e upp till t. Och
plus 6 e upp till 2t. Och så sista steget då, här är att kolla, stämmer det här ihop? Ja, här har vi minus e upp till t, minus 2 upp till t, det blir minus 3 upp till t. Vi har 4 gånger e upp till 2t plus 2 gånger e upp till 2t, vilket är 6 e upp till 2t. Så att likheten mellan vänsterredet och högerredet gäller. Och de här f i 0 och f' i 0, det hade jag ju räknat ut redan på förra sliden. Så då har vi faktiskt kontrollerat noggrant att alla våra tre ekvationer uppfylls av den här lösningen. Så om man nu sammanfattar idén med Laplace så är det att gå från ett vektorrum av funktioner till ett annat vektorrum av funktioner. Definitionen av Laplace är kort och enkel. Jag räknar ut en integral från 0 till oändligheten av funktionen, men omskalat med en sån här exponentiellt avtagande funktion. Så att lite grann beroende på vad s är så avtar den olika snabbt. Jag vet vissa regler på linjär transformation, eller på L, jag vet Laplace, att jag vet att den är linjär. Det vill säga att den bevarar noll, addition och unärt minus. Och så har jag kommit fram till vissa räkneregler. Att Laplace av en exponential med alfa i exponenten är 1 genom s minus alfa. Laplace av en derivata är minus f i punkten och Laplace utan derivata. Det här är alltså det sättet som jag blir av med deriveringarna. Och sen den här linjärkombinationen gör att jag alltid kan flytta ut skalning med alfa och beta och summa. Så att jag får en enklare form på det. Och det som händer om man har någorlunda enkla uttryck är att man kommer fram till ett linjärt, eller att man först, om vi nu ser, vi har ett diff-ekvation, man transformerar den genom att applicera L, använder de här reglerna då. Sen löser man det rationella uttrycket, alltså ett uttryck som kan vara bråk med polynom i. Sen har man partialbråksuppdelning. Och sen transformerar man tillbaka med hjälp av det jag kallar för mönstermatchning. Alltså man försöker känna igen mönstret. Och hittar man någonting där som man inte vet om man transformerar, ja då är man out of luck så att säga. Det är som en integrering allmänt sett. Vi kan inte nödvändigtvis alltid integrera saker i sluten form. Det finns en generell form för den här inversa transformen, men det går vi inte igenom i kursen. Utan vi nöjer oss med de funktionerna som kan transformeras genom att bara slå upp regler av den här typen. Och sen glöm inte då steg 5, kontrollera. Kontrollera att den ordinära diffekationen inklusive randvillkoren är uppfyllda. Och om man inte gör den kontrollen så drar jag poäng på tentan även om man har fått rätt svar. Så att det här kontrollen är en del av uppgiftens lösning. Och det är för att erfarenheten visar att det påfallande ofta är i kontrollfasen som man faktiskt visar sig att man inte gjorde riktigt rätt. Det var något minustecken någonstans som föll bort eller en tvåa som blev ett z eller vet vad. Okej, det var liksom ett exempel genomfört hela vägen. Och nu, jag nämnde ju i början att jag skulle vilja göra Laplace inte bara på x utan också sin och cos. Och då så använder jag återigen, som i exponentialformen, den här idén att om vi har en diff-ekvation som vi redan vet lösa, vi vet hur den uppfyller, så kan vi använda det för att hitta rationella uttryck för Laplace-transformen. Så har jag skrivit upp det vi vet om sinus och cosinus. Ja, ett par egenskaper vi vet. Sinus kan ses som en vektor i det här vektorrummet som jag kan derivera och då får jag fram cosinus. Vi vet att sinus i 0 är 0. På motsvarande sätt tar vi derivaten av cosinus så får vi unärt minus av sinus. Och cosinus å andra sidan börjar på 1. Då kan jag transformera de här ekvationerna. Vi får att, ja, alltså jag vill använda den här regeln och få fram ekvationer. Så att om vi nu försöker skriva upp det så får vi då att Laplace av sin prim s är lika med minus sin i 0 plus s gånger
Laplace sin es. Notera att man får vara lite försiktig med hur man parsar de här uttrycken. Sin s här är två argument till L. Så L är en transformation, L av sin är en funktion och den funktionen i sin tur appliceras på S. Sinus själv får aldrig S som argument. Okej, det här är ena ekvationen vi har använt. Så det är alltså den här regeln som vi har bara instansierat med f' lika med sin. Och vi kan förstås göra en likadan till. L cos' av s är lika med minus cos av 0 plus s gånger L cos s. Och återigen, cosinus är inte den som får s-et utan det är L som får s-et. Ja, och om vi nu säger att vi har det här ekvationssystemet. Först hade vi det här ekvationssystemet. Då kan vi förenkla ett steg till. Vi använder deriveringsreglerna här uppe. Så att vi byter ut sin prim och cos prim mot cos respektive minus sin. Och vi kan samtidigt använda linjariteten hos L. Då får vi alltså L av cos och s är lika med, ja, och vi kan också beräkna sin 0 är lika med 0, så det blir ingenting där. Det är bara direkt lika med s gånger L av sin och s. Och den andra blir alltså minus L av sin av s är lika med minus 1 plus s gånger L av cos av s. Notera att jag har beräknat de här två uttrycken till 0 respektive minus 1. Jag har inte ändrat på högerleden. Och jag har bytt ut sin prim mot cos. Och cos prim mot minus sin och flyttat ut minustecknet eftersom jag vet att Laplace-transformen bevarar negation. Okej, nu är det lite svårt att se exakt vad det står här. Så att här kan vara bra att introducera variabler. Så här säger jag då let s vara lika med Laplace av sin och c vara lika med Laplace av cos. Då har jag fått att c av s är lika med s gånger s av s. Och minus, jag kan byta tecken på en gång här. S av s är lika med plus 1 minus s gånger c av s. Notera att det finns inga derivator kvar. Det finns två enkla linjära ekvationer. I och för sig i funktionerna c av s och s av s. Men det behöver vi inte bry oss så mycket om att det är funktioner. Vi kan också tänka oss att hela c av s är bara en konstant och s av s är en konstant för ett visst s. Vi vill lösa ut dem i alla fall. Och eftersom den första ekvationen definierar c som en skalning av s. Så kan vi bara sätta in det i den andra. Så då får vi att s av s från den andra ekvationen är 1 minus s gånger s gånger stora s av s. Mycket s. Så om vi nu samlar termerna så får vi att 1 plus s kvadrat. Gånger s av s är lika med 1. Och den ekvationen i sin tur, nu börjar det bli lite trångt här, kan vi då skriva som att s av s är lika med 1 genom s kvadrat plus 1. Jag har bara dividerat med den här termen. Och dessutom vet vi att c det är bara s gånger det uttrycket, så det kan vi också skriva lösningen att c av s är lika med s delat med s kvadrat plus 1.
Så jag tror att jag har ett par slides. Just det, precis. Jag kom fram till samma sak här i förberedda slides också. Så jag har alltså löst ut och kommit fram till Laplace-transformen av sinus, vilket är 1 genom s kvadrat plus 1, och Laplace-transformen av cosinus, vilket är s genom s kvadrat plus 1. Och även här då så kan ni se att det blir rationella uttryck. Om man skulle vilja göra de här på den här enklaste formen så behöver man även här faktorisera dem. Och det som kan vara nyttigt att tänka på i det sammanhanget, det är att det är komplexa tal generellt sett på den här sidan. Så är det någon som har ett förslag på vad de två rötterna till det här uttrycket, det rationella uttrycket s kvadrat plus 1 är? Vilka två värden gör att det blir noll? Finns det något? Ja, minus i och i, precis. Så att jag kan faktorisera, jag kan skriva det här uttrycket som s delat med s minus i gånger s plus i. Det betyder att jag kan också skriva om det här som ett a delat med s minus i plus b genom s plus i. Med förlämpliga a och b då. Jag kommer inte lösa just den här, men vad är syftet med det? Jo, att om jag gör det på den formen så kan vi också läsa av att det här måste vara Laplace-transformen av exponentialuttryck. Alltså, vad en a och b är för värden, om vi nu inte vill ägna tid att lösa dem just här, så kommer den här termen att komma från en Laplace-transform, eller vara Laplace-transformen av, det där är alltså lika med Laplace-transformen av lambda t till e uppe till, ska säga, det är a gånger Laplace-transformen av e uppe till i t. Små bokstäver på s. Och motsvarande den här andra termen är då lika med b gånger Laplace-transformen av lambda t till e upp till minus i t. Oj, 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 vad trångt det blev. Argumentet s fick inte riktigt plats där. Och vi har inte tittat på exponentialfunktionen för imaginära argument. Vi kommer att titta på det i nästa vecka. Men det är alltså visar att även sinus och cosinus faller liksom inom samma mall. Så vi löste det här utan att behöva prata om komplexa tal med hjälp av egenskaperna hos Laplace-transformer och den här regeln. Men ett alternativt sätt är att redan från början skriva om sinus respektive cosinus som en linjär kombination av exponentialfunktioner, för de vet hur vi transformerar. Okej, jag är nöjd så här. Det finns ett par andra regler som kan vara praktiska att ha. Jag kommer inte att beräkna dem. Jag trodde inte vi skulle ha tid och därför har jag inte förberett det, men jag tror att ni mår nog bra av en aningen längre paus också strax. Jag vill bara sammanfatta då att här har vi skrivit upp de regler vi har räknat ut hittills. Nämligen Laplace-transformen av exponential med en faktor alfa, 1 genom s minus alfa, det är den vanligaste. Den här deriveringsregeln är den som används för diffraktionslösningen. Att den är linjär, ja, det används också i diffraktionslösningen. Och sen det som vi just räknade ut då, att sinus och cosinus är rationella uttryck på den här formen. Det finns ett par andra smidiga lagar, bland annat att om man har en funktion som har som argument en alfa gånger t. Alltså det här fallet har vi generellt sett. Det här är specialfallet när funktionen är e upp till.
Men generellt sett för ett f, om vi vet hur vi transponerar f till stora f, så kan vi beräkna Laplace-transformen av det här g, den här funktionen, till stora g. Så det blir ett variabelbyte som gör, man kan se det här som ett skäl varför det blir så här, som ett, man kan skriva det som integralform eller man kan skriva det med hjälp av differensekvationen, differentialregeln. Men det är alltså en annan praktisk regel som man kan använda för att få, oj, har jag inte bytt slide här, sorry. Där. Ja, sorry. Jag ritade på en ny skärm. Men i alla fall, jag har sammanfattat de här reglerna. Och det jag försökte skriva här var bara ännu en regel. Tack för påpekandet. Nämligen att om man har en funktion som man redan vet hur man transformerar till stora f, så kan man transformera hela den här funktionen som har en liten skalfaktor i sig till, som jag kallar för lilla g, till stora g. Med hjälp av en enkel regel där också. Den har vi inte haft med på någon tenta, så att det kanske inte är så troligt den dyker upp. Men det kan vara bra övningsexempel att räkna på också. Och framförallt öva på att lösa sådana här diffekvationer. För det är garanterad uppgift på tentan. Och det finns 8 eller 10 gamla tentor online. De ligger på GitHub med lösningar. Med lösningsförslag ska vi heta. Det finns förstås alltid möjlighet att lösa lite andra varianter än exakt det som står. Och jag kan tänka mig att fokus nu när andra labben har lämnats in börjar bli mer på tentan. Så att ni får gärna ställa frågor på och öva er på tentauppgifter också på övningarna här framöver. Ja, och det var rent ämnesmässigt.